Nu är det dags att göra en liten skugga på planket här bakom mig på sidan. Så jag kommer veckla ihop lagren här. Jag går till karaktärlagret här och duplicerar det. Ctrl D. Döper det här. Enter. Skugga. Så, jag låser nu alla andra lager utom skugglagret. Och sen kan jag då markera det och flytta det lite åt sidan. Jag lägger det förresten under karaktärlagret. Så, bakom. Jag kanske flyttar lite för mycket. Ja, kör något sånt där. Och det här lagret vill jag då inte ska visa några färger. Och då ska vi se, jag vecklar ihop alla effekter som ligger på nu här. Hue Saturation har vi här, den kan vi använda oss av. Om jag går till Master här och ändrar Lightness och drar ner så mycket det bara går, så blir det helt svart. Sen vill jag blöra skuggan också, lite för skarp. Så jag vecklar ihop där och lägger på en till effekt. Effekt, Blur and Sharpen och tar bara en enkel Gaussian Blur då. Kan vi ta. Och öka den. Får vi se hur mycket vi behöver. Ja, kanske så 50 eller någonting sånt där. Det får ni testa själva. Sen tycker jag att skuggan är lite väl synlig för svart. Så att jag kommer gå ner till lagret här och ändra transparensen på lagret. Om jag vecklar ut det så har vi under Transform har vi då Opacity. Och där kan jag hålla ner och dra över siffrorna och så får jag bestämma vad jag tycker själv. Jag tittar nu ordentligt det bakom planket, var den här skuggan ska synas. Vilket gör att nu måste jag skapa en mask igen för att dölja skuggan här uppe. Så, skugglagret är valt. Tar återigen rektangelverktyget och ritar nu här uppe en rektangel så att jag får bort skuggan på ovansidan. Så, om man tittar på det här lagret nu så har den två stycken masker. Mask 1 och mask 2. Det var mask 2 jag skapade nu. Den ska jobba tillsammans med den första masken och då ändrar jag istället för att är där. För vi ser, det händer ju ingenting. Så testa och ändra till intersect ska vi se om det funkar. Okej, det funkar men den tog bort fel del. Så jag klickar på inverted på mask 2 också. Så. Då behöver ni justera positionen på den här masken. Ta pekaren, dubbelklicka på ett hörn och trixa och hur ni vill göra. Så. Dra lite i timern, se schysst ut. Skuggan följer med mig också, som den ska. Det som är kvar att trixa med nu, det är ju egentligen ljuden då. Jag vecklar ihop där. Får importera de ljuden vi vill ha. File, import. Och jag har väljer tre olika ljud här. Jag kan för att ha lite sorterat här uppe i projektfönstret så kan jag skapa en mapp. Jag högerklickar bara ta en new folder och skriver audio. Och så kan jag lägga in alla de tre i audiomappen så blir det lite lättare att se vad jag gör. Vi kan spela upp ljuden genom att dubbelklicka på dem. Och där. Beam-effekt. Och sen har jag ett ljud som ligger som en bakgrund. Spooky. Och sen har jag ett smash-ljud. Och de här får man då dra ner. Dra ner bakgrundsljudet först kanske. Bara lägger i timeline. Kolla här. När jag spelar upp med ljud, då måste jag låta programmet bearbeta först i timeline här. Så det blir grönt här. När jag spelar upp nästa gång och det blir grönt, då spelas det upp med ljud då, i realtid. Om jag inte vill spela upp med den här, då kan jag hålla ner kontroll och dra så här. Då hör jag också ljudet. Vi ska ta den här. Dra den i timeline. Flytta den här. För det här är beam-effekten va? Så den lägger jag på rätt ställe där jag vill ha den.
Jag kan också höja och sänka ljuden. Vi säger att bakgrundsljudet var lite för högt. Jag vecklar ut det. Audio levels, jag drar ner det. Och sen samma sak med den här lilla smash-ljudet. Dra ner det i timeline. Lägg där ni vill ha det. Om ni har ett bakgrundsljud som följer med själva filmen så kan vi stänga av det ljudet. Alla de här lagren som ligger nu i timeline som har en liten högtalare här kan vi stänga av. Så. Så låter vi bara de här de ljuden som vi har importerat låta. Ja, sen spelar jag upp bara. Observera att nu är jag på väldigt låg upplösning, third här. Om jag tar full istället så kommer det ta längre tid innan jag kan spela upp det här, men det kommer se bättre ut förstås. Och så här blir min då. Klicka på play där. Det finns säkert saker man kan finlira här. Men det duger, tycker jag.